benet när han kanske inte kastar sig rakt på bettet längre. Då blir han gå liksom åt sidan och liksom, då blir det straffet att han får göra ett underkant istället för att skjuta ifrån med bakbenen som han gör när han skickar till i koppen. Då kan han göra något sådär jobbigt. Ja, något som inte med det värsta han kan tänka sig som alternativ. Han liksom måste vara nattlös där, han måste liksom han dör. Ja, precis. Och så sitter du bakom och kommer det fram liksom. Ja, Anneli, han blir jättefin av det. Även om du får liksom spårsätta dig för att liksom verkligen läsa att du är bra här. Det kan fatta jag också det. Och det är bra att han liksom får den erfarenheten. Att du tänker vara lite stridig tillbaka tills du får en eftergift istället för ett motstånd. För det är liksom det du tänker nu. Jag vill känna eftergiften så jag kan fatta jag upp på det. Jag vill inte känna motståndet längre. Det behöver göras lite. Ja. Det var verkligen ju i det här.
kan man stressa fel, för sen torkar han, vet du. Ja. Först stressar han ut, för det är lite, blir alldeles lite, bred tal. Men sen torkar han för sent. Han slappnar av och bara väntar, så blir han avslappnad. Då jobbar han som vanligt. Jätteskönt för att få ur de där spänningarna i högersidan. Bättre än att gå till en massör, eller jag ska svänga om han är med.